Hvis du har lyst på en annerledes skitime, har du muligheten til å delta på TaiSki. TaiSki passer for alle typer skikjørere, uansett alder og fysikk. TaiSki är de här gamla, väldigt, väldigt gamla kinesiska övningarna där man rör kroppen sakta och där man samtidigt lyssnar väldigt mycket på hela kroppen, alla kroppens delar. Och så försöker man hitta en harmoni. Peter är instruktör i både Tai-Chi och Qigong och konkurrerade tidigare i skiballett. Och stående mitt på plana skede så ska vi snurra hela varvet. För ett antal år sedan så blev jag väldigt intresserad av och ville lära mig det här. Så blev det automatiskt så att eftersom jag tyckte om det att jag försökte föra in det här på skidåkningen. Eftersom jag också tycker om skidåkning. Där, och så stannar vi där. Jag har ju parat ihop då Tai-Chin med den här gamla skidballetten. Från förr som jag tävlade i för många år sedan. Det är old school jibbing.